Jag sitter här med Magnus Lindén. Välkommen. Tack. Berätta, vad gör du på Sweco? Jag jobbar på en grupp som heter Energy Markets. Och vi befinner oss någonstans, jag brukar säga, i gränslandet mellan teknik och ekonomi. Vad innebär det med? Ja, rent, alltså ett praktiskt exempel är ett jobb vi gjort åt Energimarknadsinspektionen nyligen med en kostnadsnyttoanalys på funktionskrav på elmätare. Då gäller det ju att förstå vad tekniskt funktionskraven är, men det gäller att kunna omsätta det till ekonomiska termer. Alltså vad är den ekonomiska nyttan av de här tekniska kraven? Yes. Så det är väl en enkel förklaring på. Du jobbar ju också med smarta elnät eller smart grids. Vad är det för någonting? Det är egentligen den framtida elförsörjningen. Alltså den förändring som behövs i elförsörjningssystemet för att klara den förändrade framförallt produktionsapparaten. Vi byter ju från gammal klassisk vattenkraft och kärnkraft till vindkraft och solel. Och där behöver man smarta elnät. Och vad är nyttan med det? Varför är det viktigt? Det är viktigt för att hantera förändringar i energisystemet. Historiskt sett så har ju elen tillverkats i kärnkraftverk eller vattenkraftverk. Och då kan man göra elen när man behöver den. Idag så blir det mer vindkraft och solkraft. Och då görs ju elen när vinden blåser och solen skiner. Kan du ge ett exempel på hur det här skulle kunna se ut? Ja, alltså det är lite, om jag tar med exemplet med min laddbil här nu, så är det ju så att när jag kommer hem så sätter jag i sladden. Och då sätter ju bilen igång och laddar. Men samtidigt går jag ju också in och börjar laga mat åt barnen. Så både spisen och bilen och värmesystemet går ju samtidigt. Men det är ju egentligen helt onödigt, för bilen laddar ju på 3,5 timmar och den behöver ju vara klar 7:30 nästa dag. Så satt jag i sladden och det smarta elnätet såg till att den var laddad 7:30 nästa dag, så kvittar det ju när bilen laddas. Men man är ju lat i naturen, så får man inte glömma att sätta i sladden, så gör man ju när man kommer hem. Liksom. Just det. Och hur ser framtiden ut inom det här området? Så det här är inte ett tekniskt problem. Alltså teknik finns för smarta elnät. Det gäller ju att handla och hitta liksom affärsmodellen eller hur man ska få människor att börja anpassa sig till det här. Och vilka incitament finns det för att människor ska göra det? Ja, idag finns det inte så mycket incitament. För det första är elen rätt billig i Sverige. Den är så billig som den är nu har den inte varit på väldigt många år. Så det finns egentligen inga ekonomiska incitament att göra så mycket. Om det inte finns så mycket pengar i det här, vad ska man då göra för att uppnå en förändring? Ja, det krävs ju att du och jag vill hjälpa till. Alltså vill vi hjälpa till att få in mer förnyelsebar el i systemet, så får vi hjälpa till med att anpassa oss. Så det krävs ju en beteendeförändring. Mm. Men sånt har ju hänt förut. Jag menar, ett exempel var bara för någon vecka sedan var jag i en skidbacke med barnen. Och idag är ju de vuxna som inte har skidhjälm på sitt undantag. Mm. Till skillnad för 5 år sedan. Ja, verkligen. Och du kan tänka återvinning. Jag tror inte att det är så många som slänger glasflaskor i soporna där, utan de bär man iväg till sin glasiglo. Och man har ju egentligen ingen ekonomisk vinning av det, men man vill hjälpa till. Så kanske på samma sätt skulle det kunna bli här. Och så bad vi Magnus ta med en personlig pryl som har någon form av anknytning till arbetet. Vad har du med dig? Berätta. Jag har med mig en sån här. Det är en pulsräknare för elmätare. Det är ju rätt nördigt, men det här är kul. De flesta har ju en, men jag har ju då 3 för att kunna hålla isär vad mitt värmesystem tar, och vad min bil laddar och vad då totalen blir i huset. Så jag kan räkna ut hushållselen av det. Men det är väldigt värdefullt för att skapa förståelse för vad det egentligen innebär. Innan jag hade den här så hade jag ju ingen aning om hur den här laddprofilen på bilen verkligen såg ut. Men nu vet jag. Tack så mycket. Tack själv.